tar denna lite så här skimriga ögonskuggan och den lägger jag in i kanten utav ögat. Sedan så tar denna ljusbruna, och denna är den jag brukar använda till ögonbrynen, men den lägger jag i globlinjen. Sedan så tar jag mörkare brun och den lägger också i globlinjen lite längre ut på ögat. Och så blandar jag ut det med en fluffig borste. Sedan så lägger jag en lite mer brons, mörkbrons i ögonskuggan. Sen så lägger jag också på nederfansraden. Sedan så lägger jag bara en svart kajal på övre och undre vattenlinjen. Sedan så lägger jag en eyeliner, så vingar jag ut den också. Sedan så böjer jag mina ögonfransar. Och sen så lägger jag denna mascaran, och den är CoverGirls Plump Crusher. Glöm inte nederfransarna. Sedan så tar jag vit kajal och då så ska jag forma ett hjärta runt i andra ögat, och en vit tar jag för den syns inte så jättemycket. Sedan så tar jag röd ansiktsfärg. Och sen så tar jag vatten och sprutar lite i. Och sen så tar jag en borste och rör runt. Och så fyller jag bara i hjärtat helt enkelt. Sedan så tar jag på en concealer och lägger på läpparna. Så, då är sminkningen klar. Detta kanske inte är sminkning som man går runt i. Detta är kanske lite mer, ja, men inte så jätteseriös sminkning kan man säga. Men jag hoppas ändå att ni är nöjda, så hörs vi. Hejdå!